Jag kan presentera mig. Jag heter Lars Pålsson och jobbar här på Tekniska museet som projektledare slash utställningsproducent. Har jobbat här väldigt länge. Jag ska berätta lite grann om våran maskinhall här på Tekniska museet, tänkte jag, eftersom det är där som den här utställningen då ska äga rum och köra några tankelinjer. För jag tänker så att det kan vara ganska bra att veta var man kommer ifrån och hur man tänkte en gång när man ska göra någonting nytt. Tre stycken tankelinjer tänkte jag prata lite kort om här. Dels 1800-talets nationella och internationella utställningar som är ett sånt här spår till våran maskinhall. Men också det klassiska konstmuseet. Och sen en tredje tankelinje, teknik, optimism och den här viljan och känslan av att behärska naturen som man var väldigt förtjust i förr i tiden. Om man googlar Tekniska museet, bara slår in det, så får man fram den här bilden. Och på något sätt så är maskinhallen Tekniska museets själ. Det spelar liksom ingen roll att den här inte har funnits på 10 år. Det här är fortfarande Tekniska museet. Det är ganska intressant. Man får hur många träffar som helst. Och den här utställningen, den var ju den första på museet som invigdes då 1938. Och den stod liksom oförändrad fram ända till mitten av 90-talet. Det var samma texter, samma skyltar och liksom allting. Och då hade jag den stora förmånen faktiskt att få jobba som projektledare med att renovera hela den här hallen under 2 år. Och vi behöll det här gamla temat då på kraft och transporter, men vi liksom gjorde det vackrare. Vi satte bland annat väldigt mycket belysning och vi uppgraderade hallen så att det även var moderna saker inom det här till exempel. Nu ser ju maskinhallen ut på det här sättet, och eftersom tekniska, det här är liksom hjärtat, att det tog 60 år innan man bestämde sig för att göra om hallen där en gång i tiden. Det berodde på att det alltid mycket diskussioner naturligtvis om vad den här hallen ska signalera och vad det ska vara. Och det är liksom ett bra ställe där man vill liksom tala om vad är Tekniska museet. Och det insåg våran förra museichef Ann Folin då, och då byggde man en utställning som heter 100 innovationer som liksom vänder lite grann på vad Tekniska museet är. Det är inte bara ångmaskiner och bilar och flygplan och sånt här, utan det är andra saker. Och då täckte man också lite symptomatiskt över den där stora vodska ångmaskinen som hade varit liksom centrum tidigare och mot en videovägg istället där man kommunicerar något annat. Maskinhallar, de har att göra med industrialismens framsteg. Det är liksom mycket att manifestera teknikens framsteg. Och på 1800-talet så lärde man sig tillverka stål billigt, och man fick ju liksom ingenjörskonst på ett annat sätt. Och det här var väldigt tacksamt att visa upp på stora världsutställningar. Bland annat i Paris 1889, när det var 100 år sedan franska revolutionen, så hade man en stor utställning och man skulle bygga torn, utsiktstorn som skulle stå ett år men som fick stå lite längre. Eiffeltornet som ni känner till. Väldigt pampigt och visar liksom på teknikens möjligheter. På den här utställningen 1889 så fanns också den här Salle des Machines, eller Galerie des Machines. Och det var också den här fackverkstekniken med stål då, som utgjorde stommen här. Man byggde något tillfälligt och i den här så visar man upp alla dessa stora fantastiska maskiner som var liksom prov på vad man faktiskt kunde göra vid den här tiden. Och vid vissa tillfällen så körde man vissa maskiner. Och då samlades människor runt omkring där och förundrades över hur alla sakerna rörde sig vackert tillsammans och sådär. Väldigt imponerande, eller hur? Och det här tog vi naturligtvis efter här i Sverige också. Sommaren 1897 så hölls den stora konst- och industriutställningen som ni säkert känner till allesammans ute på Djurgården. Det var en utställning som besöktes av 1 miljon besökare på en befolkning på 6 miljoner. Så att den fick ett enormt genomslag. Det här är maskinhallen där.
Och man jämför med fackverkskonstruktionen här från Paris så är det ju liksom i stort sett samma ritningar här som man använder. Men här ställer de stora svenska företagens apparater, Bolinders, Munktells och Vulkan och allt vad de hette, ut sina maskiner. Och väldigt mycket ångmaskiner och dieselmotorer, men också som ni ser mjölkseparatorer och allt möjligt. Det där är ju fantastiskt sätt att ställa ut mjölkseparatorer tycker jag. De är ju ganska små, men om man bygger något bakelseliknande så blir det ju också väldigt vackert samtidigt. Men om man ska föra tillbaka det här riktigt ordentligt så hamnar man i Crystal Palace naturligtvis. 1851 som är den första liksom, stora maskinhallen av det här slaget när man bygger en fackverkskonstruktion så här. Och så där såg det ut här. Och den där fontänen där, det är ju en liten parentes, men den finns ju fortfarande på Sveppesflaskan. Den var ju då alltså dryckesföretaget Sveppe som hade gjort. Och det var liksom centrum för i den där hallen. Men nu går vi ännu längre tillbaka till slutet av 1700-talet och till Paris. För då grundades det som heter Musée des Arts et Métiers. Är det någon som inte har varit där? Det var flera som inte har varit där. Det är intressant. Det var ett museum som grundades då under franska revolutionen när man helt enkelt lät konfiskera ett kloster. Och i den nya andan då kring förnuftstro och vetenskap så gjorde man om det här till ett museum för teknik och vetenskap. Och den gamla kyrkan, det fick bli maskinhallen som man ser där till vänster. Jag hade förmånen att vara här 1989 och se liksom den här gamla maskinhallen. Och sen strax efter det så stängde de och sen så för 10 år sedan ungefär så öppnade man igen. Och då ser maskinhallen ut på det där sättet som man ser till höger. Betydligt färre föremål men fortfarande liksom en känsla av någon slags maskiner. Ytterligare exempel här. Det här är från Philadelphia 1876. Det var väl också 100 år sedan USA då bildades. Och där har man i mitten en enorm ångmaskin, en Corlish ångmaskin som då försörjer hela utställningsområdet med kraft. Och på Stockholmsutställningen i Kungsträdgården då 1866, så det är en liten föregångare till 1897. Där ser man en sån här lokomobil som står där. Det är liksom det här sättet att visa teknik. Och när så småningom man börjar bygga andra tekniska museum i Tyskland, i München och i London Science Museum och Chicago och sådär, då tar man upp de här tankarna naturligtvis om de här maskinhallarna där man visar stora ångmaskiner och andra maskiner. Deutsches Museum invigs på 20-talet och det där är deras hall för kraftmaskinen. Och i mitten där som ni ser så står då en ångmaskin som ser ut ungefär som den som vi har i maskinhallen. Och våran första museichef Torsten Altin, han var där på invigningen. Och då var han väldigt entusiastisk när han återvände därifrån och han skrev det överväldigande intrycket av ett levande museum som de där städes uppställda igång varande maskinerna. Härlig ingenjörssvenska här. Följer honom sedan genom de övriga lokalerna och rummen. Överallt rasslar och dunkar maskiner och apparater. Därigenom fångar besökarna intresse på ett särskilt sätt. Och så vidare. Det här liksom blev grunden då för Tekniska museet här i Stockholm. Det levande museet där man inte bara skulle titta utan också uppleva och testa och prova och sådär. På Göteborgsutställningen 1923 så fortsatte man det här konceptet. Och här i mitten så står en väldig Boforskanon till exempel. Bredvid då en generator från Allmänna Svenska Elektriska Aktiebolaget. Nu börjar maskinhallarna få en lite modernare form här. De börjar liksom bli lite mer hangarliknande. Och det här för då tankarna till
30-talet, slutet av 20-talet när funktionalismen slår igenom. Då får vi vår första flygplats, eller flyghamn som man sa vid den tiden, ute vid Lindarängen. Det ligger här bredvid där Stadsmuseet håller till idag. En stor hangar av den här konstruktionen. Inom parentes, det Junkersflygplanet här, det är det som då hänger i vår maskinhall idag. Som vi pratar mer om sen. På Stockholmsutställningen 1930 så hade man byggt en mer renodlad sån här hangar. Och det var då den plats där man visade framtidens transporter. Här tycker jag liksom att själva designen på bilarna, bussarna, inte hänger med liksom funkisen på samma sätt. Men det är lite kul. Och det här blev ju också då den typen av konstruktion, en sån här hangar. Det blev ju då Tekniska museets maskinhall som Klara visade förut här. Som den såg ut, tror jag, någon gång på 50-talet. Nu ska jag prata lite grann om ett annat spår här. Jag tror att de här stora tekniska museerna och de här utställningarna med stora maskinhallar där man visar stora imponerande maskiner, de dör ut så där någon gång under 1900-talet. Orsaken till det är att liksom det stora, det mest spännande, de stora framstegen, det görs i det lilla egentligen och i det stora kanske. Det är DNA, det är materiens inre, atomer, rymden, informationsteknik och IT. Och det går inte att beskriva på samma sätt som i maskinhallar. Och då dyker en ny företeelse upp och på världsutställningen i New York 1964 så dyker upp en sån här glob som IBM då har uppfört. Och i den så kan man ta del av saker som är lite svårare att presentera, alltså informationsteknik och datateknik och sådär. Och det här blir ju också då många science center runt om i världen, La Villette till exempel i Paris, men många, många andra, de bygger sådana här kulor som man kan gå in i och uppleva, resa i det stora och det lilla och många andra saker, komplexa saker. Tekniska museets första ritning, den är från 1928 och det är en man som heter Hans Kviding, en arkitekt som ritade det där. Det var ett palats i glas och stål som skulle ligga ungefär där Hötorgsskraporna ligger idag. Man kan förstå att han fick en brief av Torsten Altin här, ungefär vilka grejer, vad ska vi ha med här? Bland annat en del saker som fortfarande finns kvar då i maskinhallen som det här Lilienthals hängglidare, en Junkersflygplan, ångmaskinen i mitten och dieselmotor. Man ser att de är liksom mer i den här briefen som han har fått där han ska skissa. Men så blev det inte, utan den blev ju på det här sättet istället, maskinhallen. Men som sagt, en del av de här grejerna hänger kvar eller har hängt kvar till helt nyligen. Som Lilienthals glidflygplan, Junkers F-13, den som stod utanför Lindarängen, turbiner och ja, dieselmotor till exempel. Och lokomobilen, det här är ju en klassiker som var med redan i Kungsträdgården. Nu över till det andra spåret lite grann här kring naturen. Och Torsten Altin, vår grundare, han sa att kraftmaskinerna, det är det tekniska och det industriella livets hjärta. Och därför självklart att man skulle gruppera övriga utställningar på museet kring detta centrum, detta hjärta. Och i mitten så skulle då den här Wattska ångmaskinen stå som symbol liksom för industrialismen och den moderna teknikens utveckling. Och temat för den här gamla maskinhallen, det var hur naturens krafter har tagits i människans tjänst. Här är det liksom inte tal att leva i samspel med naturen, utan tyglar den så mycket det bara går. Och det här är ju den tiden också när man lyckas tämja, som man sa, forsarna i Sverige och utnyttja det vita guldet som skulle ersätta det här svarta kolet som var dyrt att importera. Så det här är liksom, var en viktig fråga i tiden, och särskilt efter första världskriget då hade det rådit brist på fossila bränslen, då ville vi utveckla vår egen teknik och lösa energifrågor och sånt. Och även att transporterna fick en sån betydelse, det var ju en konsekvens av att den hade utvecklats väldigt snabbt. Vi hade många fler bilar, vi hade fått flygförbindelser och mycket annat. Ett framtidsområde. Bara väldigt kort, Uppfinningarnas bok är ett sånt här flerbandsverk, tyskt flerbandsverk som spaltade upp all teknik
som fanns på ett sånt här tyskt och grundligt och systematiskt sätt. Och liksom maskinhandeln, den här gamla uppdelningen, den följer den här indelningen som finns beskrivet. Man skiljer mellan olika förbränningsmotorer med yttre och inre förbränning, och de har liksom olika underfamiljer och grupperingar och sånt där. Uppställde någon slags darwinistisk utvecklingskedja också, där om vissa maskiner slås ut av nya och sådär. Nu slutligen, teknikens skattkammare, och då kommer vi in lite grann på själva arkitekturen och planritningen för museet. Var kommer den ifrån egentligen? Och då har det framhållits att museet följer ganska väl liksom det klassiska konstmuseets tankar. Var ju för någon vecka sedan här på Nationalmuseum och fick där på något sätt bekräftat att man går upp för trappor, och så på bägge sidor så finns det olika betydande figurer ur konsthistorien som har betytt mycket. Och sen så leds man fram då till ett mindre rum där liksom de finaste skatterna presenteras. Nu tror jag inte att det är riktigt så på Nationalmuseum faktiskt, för de har ju en som kronologisk utveckling där, så man stiger in i 1500-talet. Men på Ateneum, glädjande kan man säga, i Helsingfors, så hade de precis, som påminner väldigt mycket om Nationalmuseum, man går också upp för jättelånga trappor, och där har de det där rummet längst där inne där man har samlat ihop de allra värdefullaste, eller kanske i det här fallet de mest populära sakerna som folk älskar och som ingår i så här finska nationella nationalskatten vad det gäller konst kanske. De fanns i det där rummet oavsett var de kom ifrån och så där, vilken tid och epok. Och nu ska vi gå en liten vandring genom Tekniska museet här, hur det såg ut. Det här är en tidig bild. Ja, jag har bara 4 bilder kvar. Så såg det ut, och det är byggt i en väldigt strikt funktionalistisk stil som ni ser, men det var liksom bara de sista åren som man ändrade till det. Innan dess så var det liksom mer klassiskt och tungt med pelar och sådär, men man skalade av allt det där, och det berodde säkert på att man tyckte att det här museet också skulle liksom blicka in i framtiden och sådär, inte bara vara det gamla. Man kommer in genom entrén. Och sen så gick man in här, och ni ser där längst inne där så skymtar man den stora ångmaskinen. Men bakom den så tog liksom museet slut. Man kunde inte gå hit liksom och så där, utan där var det slut. Och man passerade då genom det som hette Sverigesalen och som fortfarande finns där butiken och modelljärnvägen står idag. Jag hittade tyvärr ingen mer högtidlig bild än den här, men det är ett fantastiskt rum, och från början så var det ett glastak med överljus, och i den så stod det såna här byster av svenska uppfinnare i varje sån där nisch. Medaljonger också som hängde, och det var liksom en ärensal. Det är också ett koncept som man hade hämtat från Deutsches Museum, att man liksom hedrade de stora svenska uppfinnarna, de som hade betytt någonting, innan man klev in då i det här sista rummet där de allra värdefullaste objekten förvarades. Och i mitten av rummet så står den stora Wattska ångmaskinen som då symboliserar industrialismen och den moderna teknikens utveckling. Där kulminerar själva liksom upplevelsen. Men runt omkring här så finns det exempel då på de första, det äldsta bevarade, första ångmaskinen i Sverige och så vidare och så vidare. Nästan alla av de här föremålen har en sån proviens att det är som en hall of fame, att man liksom får vara med i den här hallen. Och så var det tänkt här på Tekniska museet. Tack för mig.